Nu är jag i Stockholm på Stockholms schacksalonger och håller en kurs för pedagoger. Och en av deltagarna är Christer Gunnarsson från Vittraskolan i Jakobsberg. Hej Christer! Du går den här kursen i schackinstruktion. Varför gör du det? Jag tror att schack i skolan och utifrån de målen vi har i matematik, i det här mitt fall för årskurs 4 och 5. Jag tror att schack är ett bra sätt att träna upp det strategiskt tänkande. Koncentration, socialt samspel, jag tror det finns många synergieffekter i det här spelet som har långa traditioner och både bredd och djup i problematiskt tänkande och utveckling utav de här förmågorna. Jag vet att du har lite specialkompetens, du har lite olika idéer om hur du ska kunna. Ja, jag tror ju att i matematiken jobbar jag också mycket med utepedagogik. Vi är ute. Så jag kan tänka mig att vi ska fundera vidare på hur vi kan utveckla schacket i vår utematematik. Jag går en kurs på Vetenskapens hus på KTH där, som handlar om programmering och det har blivit också en viktig bit här nu som Skolverket har presenterat som vi ska introducera i skolan. Vad finns det för samband mellan schack och programmering och den här digitaliseringen som är så viktig? Så du försöker liksom få in schacket, kan man säga då, i liksom ett helhetstänk, låter det som. Ja, och jag tror också att med tanke på den forskning som hjärnforskning som finns, bland annat av Torkel Klingberg, om hur viktigt det är att eleverna får träna sitt arbetsminne, så tror jag att det finns viktiga kvaliteter i schacket. Och jag tror också att koncentrationsförmågan i det här hänseendet är underskattat. Jag tror att det finns stora vinster i att barnen i lugn och ro får spela schack och får intressera sig för schack. Du går den här kursen, men jag vet att du har smygstartat lite grann och det finns lite idéer du har och ni ska vara med i schackframstående. Kan du berätta lite grann, hur ser planerna ut och vad har du gjort hittills? Ja, vi har tjuvtittat lite på Schack i skolan på den sajten och använt så lite av det materialet. Däremot kan jag känna att jag behöver metodiken. Jag behöver ta del utav den kunskap och erfarenhet som finns inom schack i skolan som har ganska långa traditioner och redan nu efter en halvdag så känns det väldigt bra. Men jag tror att metodiken är också en förutsättning för att kunna bedriva en bra schackundervisning och framförallt stimulera barnen. Men sen var det en rolig sak du sa här i början av kursen också, när du introducerade. Du sa att sen vill du lära dig själv också. Ja, min erfarenhet är att vi pedagoger, vi entusiasmerar våra barn genom vår egen entusiasm. Och jag tycker det här är fantastiskt intressant och jag är så nyfiken på hur jag ska kunna komma vidare. Och jag märker ju också att våra barn är ganska snabbtänkta filurer. Jag är lite trög, men jag vill också träna upp med mina elever i skolan. Lycka till! Tack så mycket.